Hej! I den här videon lär du dig att prata om din familj på svenska. Du hör enkla svenska meningar om familjen och säger dem direkt efter mig. Det här är din svenska språkträning för ditt uttal och ditt självförtroende. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan prata med. Undertexterna hjälper dig att förstå. Tala högt och var avslappnad. Är du redo? Jag har en stor familj. Jag har en stor familj. Jag har 2 föräldrar. Jag har 2 föräldrar. Jag har en mamma. Jag har en mamma. Min mamma heter Anna. Min mamma heter Anna. Min mamma jobbar som läkare. Min mamma jobbar som läkare. Min mamma är väldigt vänlig. Min mamma är väldigt vänlig. Jag har en pappa. Jag har en pappa. Min pappa heter Thomas. Min pappa heter Thomas. Min pappa jobbar som lärare. Min pappa jobbar som lärare. Min pappa spelar gärna fotboll. Min pappa spelar gärna fotboll. Jag har en syster. Jag har en syster. Min syster heter Lisa. Min syster heter Lisa. Min syster studerar medicin. Min syster studerar medicin. Jag har också en bror. Jag har också en bror. Min bror heter Paul. Min bror heter Paul. Min bror spelar gärna gitarr. Min bror spelar gärna gitarr. Vi äter ofta middag tillsammans. Vi äter ofta middag tillsammans. Jag har en faster. Jag har en faster. Min faster heter Maria. Min faster heter Maria. Min faster jobbar som bagare. Min faster jobbar som bagare. Min faster bor i en liten stad. Min faster bor i en liten stad. Min faster har 2 barn. Min faster har 2 barn. Jag har en kusin. Jag har en kusin. Jag har en kusin. Jag har en kusin. Jag besöker min faster ofta. Jag besöker min faster ofta. Jag har också en farbror. Jag har också en farbror.
Min farbror heter Peter. Min farbror heter Peter. Min farbror jobbar som polis. Min farbror jobbar som polis. Min farbror bor i Stockholm. Min farbror bor i Stockholm. Jag träffar min farbror på sommaren. Jag träffar min farbror på sommaren. Jag har fortfarande mor- och farföräldrar. Jag har fortfarande mor- och farföräldrar. Min mormor bor på landet. Min mormor bor på landet. Min morfar läser gärna tidningen. Min morfar läser gärna tidningen. Min familj är väldigt viktig för mig. Min familj är väldigt viktig för mig. Vi tillbringar mycket tid tillsammans. Vi tillbringar mycket tid tillsammans. På helgen besöker vi mina morföräldrar. På helgen besöker vi mina morföräldrar. Min mormor lagar mat mycket bra. Min mormor lagar mat mycket bra. Min morfar jobbar i trädgården. Min morfar jobbar i trädgården. Mina morföräldrar har en trädgård. Mina morföräldrar har en trädgård. Som barn var jag ofta där. Som barn var jag ofta där. Jag har fina minnen. Jag har fina minnen. Min familj hjälper mig. Min familj hjälper mig. Jag pratar ofta med min mamma. Jag pratar ofta med min mamma. Min pappa ger mig råd. Min pappa ger mig råd. Jag skrattar mycket med min bror. Jag skrattar mycket med min bror. Jag pratar mycket med min syster. Jag pratar mycket med min syster. På sommaren åker vi bort tillsammans. På sommaren åker vi bort tillsammans. Vi tar många foton. Vi tar många foton. Vi håller alltid kontakt. Vi håller alltid kontakt. Jag är tacksam för min familj. Jag är tacksam för min familj. Vi har många traditioner. Vi har många traditioner. På söndag äter vi tillsammans. På söndag äter vi tillsammans. Jag ringer ofta mina föräldrar. Jag ringer ofta mina föräldrar.
Min syster skriver ofta till mig. Min syster skriver ofta till mig. Min bror hjälper mig. Min bror hjälper mig. Min mamma hjälper mig att lära. Min mamma hjälper mig att lära. Min pappa lagar gärna mat. Min pappa lagar gärna mat. Vi åker på semester tillsammans. Vi åker på semester tillsammans. Ibland åker vi till havet. Ibland åker vi till havet. Ibland åker vi till bergen. Ibland åker vi till bergen. Vi tittar på gamla foton. Vi tittar på gamla foton. Vi firar tillsammans. Vi firar tillsammans. Vi håller alltid ihop. Vi håller alltid ihop. Vi lyssnar på varandra. Vi lyssnar på varandra. Jag är stolt över min familj. Jag är stolt över min familj. Familjen är viktig för mig. Familjen är viktig för mig. Min familj kommer från Finland. Min familj kommer från Finland. Min hemstad är liten. Min hemstad är liten. Det är en lugn by. Det är en lugn by. Byn ligger i södra Finland. Byn ligger i södra Finland. Vi hade ett litet hus. Vi hade ett litet hus. Bredvid huset fanns en trädgård. Bredvid huset fanns en trädgård. Jag hade en fin barndom. Jag hade en fin barndom. Jag gick i skolan där. Jag gick i skolan där. Jag hade många vänner. Jag hade många vänner. På sommaren var vi vid havet. På sommaren var vi vid havet. Vi åt ofta tillsammans. Vi åt ofta tillsammans. Min mamma lagade pasta. Min mamma lagade pasta. Familjen är mycket viktig i Finland. Familjen är mycket viktig i Finland. Vi har många traditioner. Vi har många traditioner. Jag minns gärna den tiden. Jag minns gärna den tiden. Min hemstad har ett stort torg.
Min hemstad har ett stort torg. I mitten står en gammal kyrka. I mitten står en gammal kyrka. På helgen är det marknad. På helgen finns det en marknad. Där köpte vi färsk frukt. Där köpte vi färsk frukt. Det fanns också mycket grönsaker. Det fanns också mycket grönsaker. Bredvid marknaden fanns ett bageri. Bredvid marknaden fanns ett bageri. Där köpte vi färskt bröd. Där köpte vi färskt bröd. Min skola var inte långt borta. Min skola var inte långt borta. Jag tyckte mycket om mina lärare. Jag tyckte mycket om mina lärare. Efter skolan träffade jag vänner. Efter skolan träffade jag vänner. Vi spelade ofta fotboll. Vi spelade ofta fotboll. På sommaren var det mycket varmt. På sommaren var det mycket varmt. Vi åkte ofta till stranden. Vi åkte ofta till stranden. Solen sken varje dag. Solen sken varje dag. På kvällen satt vi tillsammans. På kvällen satt vi tillsammans. Vi berättade historier. Vi berättade historier. Ibland lyssnade vi på musik. Ibland lyssnade vi på musik. Vi dansade i vardagsrummet. Vi dansade i vardagsrummet. Den här tiden var väldigt speciell. Den här tiden var väldigt speciell. Jättebra jobbat! Du har nu sagt många meningar om din familj. Nu kan du prata om föräldrar, syskon, mor- och farföräldrar och kusiner. Du kan prata om din hemort och din barndom. Så bygger du ditt ordförråd steg för steg. Tala högt och upprepa meningarna regelbundet. Öva några minuter varje dag. Om du gillade videon, ge mig en like och skriv en kommentar. Skriv hur stor din familj är. Prenumerera på kanalen och fortsätt öva med mig. Vi ses i nästa video.